Hello there sparkles, what's up? Idag ska jag ge er lite mini-reviews på produkter som jag har tagit slut på. För om jag har tagit slut på dem så kan jag ju definitivt säga om jag gillar dem eller om jag inte gillar dem. Så jag har en påse som är överfull. Och jag måste bli av med dem här för jag vill gärna slänga dem så snart som möjligt. Så därför får vi ta och sätta igång och göra den här nu. Vi börjar med en rengöring. Vi går rätt in. Och den här har jag nämnt i några tidigare videos. För att det här är Clinicares, vad heter det nu? Concentrated Cleansing Foam. Får jag någon fokus på någonting annat än mig själv? Och den här rengöringen är så fantastisk för att concentrated it is. Man behöver superlite utav den här. Jag blir förvånad varje gång. Jag blir förvånad varje gång jag använder den för att det löddrar så mycket. Och den är så härlig. Speciellt för en fetare hudtyp, vilket är vad jag har. Den kan kännas lite åt det stramande hållet efteråt. Jag gillar det. Det är inte alla som gör, men jag gillar det. Så den kommer jag faktiskt kanske köpa om. Nu har jag väldigt mycket andra rengöringar också, men så köpa. För den är lite åt det dyrare hållet. Men en annan rengöring som jag har tagit slut på också är Glam Glow's Gentle Bubble Cleanser. Och den här är välanvänd som ni kan se. Den fina lackeringen, eller vad man ska säga, är borta på större delen av flaskan. Och den här gillar jag också. Den är superfin i färgen till att börja med. Den är lite så här iridescent. Och det gör mig glad. Det gör mig lycklig att använda den här. Plus att flaskan är fantastisk. Och ja, det här skalet då, det flagnar fortfarande. Men den är också superbt härlig att ha till en foreo. Som man har till ansiktsrengöring. Så love that. Kommer köpa om. Garanterat. Älskar den. Behöver ni ha lite mer ingredienser, vad som finns i den, så har jag en mina favoriter video. Mina hudvårdsfavoriter. Där den är med i. Sen har vi en shower peel från Skin City Skincare. Och den här, jag gillar den. Jag fick den gratis från jobbet eftersom jag jobbar på Skin City. Och den här innehåller både exfolieringsbeads, pärlor, som ger en fysikalisk exfoliering. Och sen har jag, och finns det även AHA-syra i den och PHA, är jag rätt säker på. Glykolsyra är definitivt i alla fall. I alla fall en AHA-syra i, kan jag läsa mig till lite snabbt. Gillar den. Och så har jag, det enda som jag köper från Lush är skrubbarna. Nu har inte jag köpt den därifrån på jättelänge. Jag gillar inte Lush generellt, men just deras kroppsskrubb har så härlig effekt tycker jag. Och anledningen till att jag inte gillar Lush är för att de har väldigt sällan konserveringsmedel i. Och jag gillar konserveringsmedel för annars kan det börja mögla. Den här röringen. Den har tagit slut för mig. Det är Ole Henningsens Cold Plunge Pore Mask. I mean, it's no more. Men färgen är... Fokus. Där. Färgen är helt fenomenal. Och effekten. Oh! Det här är ju min dejtmask i princip. Om jag ska på en dejt, då är det den här jag har innan. Den är lite så här talgreglerande. Utan att torka ut huden. Oh, så fint. Det är mycket hudvård i början, märker jag nu, men ja, vadå i början? Vad tar du slut på annars, Fanny, förutom hudvård? Sen har jag en Paula's Choice Anti-Aging Clear Skin Hydrator. Också någonting jag fick från jobbet, det mesta jag får är från jobbet faktiskt, vilket jag är supertacksam för. Och den här gillade jag, den är lite så här silikonig, så den lägger sig väldigt fint i porerna och blurrar. Blurrar, snyggt Fanny. Och är superfin att ha istället för en pore filling primer istället.
Och då får man ju även väldigt fina effekter av både C-vitamin och niacinamid, eftersom den då verkar lite anti-aging. Jag har även tagit slut på Maria Nilas Colourpop, nej, Pink Pop. Deras Color Refreshener i färgen Pink Pop. Och jättefin inpackning tycker jag för håret. Jag kan inget om hår, absolut inte. Men av den bristande kunskapen jag har på hår så kan jag säga ändå att jag gillar den här. Den är jättehärlig att ha som en, om man inte vill färga håret så räcker den här. Och så går den ut efter några tvättar. Jag gillar ju att ha den här lite varmare tonen i mitt blonda hår. Jag ska ju vara raka motsatsen som alla andra. Så då, alla andra vill ha jätteljust och jättekallt. Och jag är såhär bara, nej, peach eller nej, rosa. Vi har även en mask från Glam Glow. Det är alltså Berry Glow Probiotic Recovery Mask. Den här. Ja, alltså den luktar fantastiskt gott. Men det är nog ingenting jag kommer faktiskt köpa om. Den är jättefin, den har en superåterfuktande effekt. Men jag har andra favoritmasker, så jag kommer nog inte köpa om den. Men den är en fin mask, den har probiotika i sig, vilket ska vara jättebra för om man har lite så här problemhy. Eller om man, i och för sig, om man bara använder mycket hudvårdsprodukter som jag gör, så blir man av med den probiotiska, nej, vad heter det nu då? Det mikrobiella biomet, så det heter. Som, det sabbas av mycket rengöring och mycket produkter och mycket antibakteriella ingredienser och sånt där. Så det kan man bara tillföra lite extra. Däremot såg inte jag en sån här superstor skillnad, så därför känner jag att, nej, den var bra, den är härlig, superåterfuktande, men jag har en annan. Jag har Bedheads Shampoo and Conditioner i Dumb Blonde. Jag tänker inte stanna länge på den här, för jag har haft dem här så länge. Ni ser hur stora förpackningarna är, jag har inte ens tagit slut på allting här i. Jag har haft dem här i år och dag och jag försökte bli av med dem hur länge som helst. Nu slängs de. Finally. Sen har jag även tagit slut på en Kevin Murphy Shimmer Me Blonde. Det här kommer ta mig fan bli en lång video. Och det här är en hårolja, så jag har Repairing Shine Treatment, som man sprayar i håret. Det är lite så här silver och lila, ljuslila glitter i, som ska hjälpa till att ge den här kalla färgen, vilket är väldigt kontraproduktivt med tanke på att jag sa att jag ville ha det varma hållet. Men jag gillar att variera, och den här var jättefin. Jag gillar den, pumpen gick sönder efter inte alls. Ska det funka nu också helt plötsligt? Nej. Så, den har i alla fall tagit slut på. Skulle kunna tänka mig att köpa om den. Absolut. En Ride or Die. Hoppas att det är fokus på den här nu. Det är K-Sutic från Dermasutic, som är en dagkräm med SPF 50. Den här är fet. Jag har pratat om den här hur många gånger som helst. Jag tänker inte gå in på den så jävla mycket. Men jag har tagit slut på den. I'm sad. Sen har vi fyra stycken olika serum från ett märke som heter Ten Skin eller någonting. Nej, Formula. Ten Formula heter de. Nej, nu ljuger jag. Märket är It's Skin och det här är deras Ten Formula serum. Och jag har använt allihopa till en viss punkt ungefär. Och det är för att nu måste de här slängas. Jag har haft de här i år och dag. Det finns en video när jag först och främst testade de här produkterna. Och det var kanske 2-3 år sedan. Så nu slängs de. They're gone. Bye bits. Jag har även tagit slut på en Blue Marine. Här är ju sönder den här förpackningen till och med. Blue Marine Algae Intense Hydrating Mask. Från Peter Thomas Roth. Den här finns inte att köpa längre. Så den går inte ens att köpa om. Men jag har tagit slut på den i alla fall, så vi behöver inte ens gå in på den mer. Det här är också en liten video för att bevisa att, nog för att jag har mycket skit hemma här, nog för att jag har mycket hudvård och annat skit här hemma, så tar jag faktiskt slut på dem också. Jag har tagit slut på en Hourglass bronzer. Det är super lite kvar, men jag kan i princip inte få upp någon mer av den här. Så
Det här är i färgen Radiant Bronze, deras Ambient Lightning Powder Bronze and Lumiere. Det var väl bara översättningen i filmen. Tyckte om den här jättemycket. Jag tar slut på bronzer väldigt fort, tydligen, jämfört med många andra produkter. Men älskar, kommer nog antagligen att köpa om den, om inte annat en annan färg, för att Hourglass is the shit. Det är ett riktigt bra märke. Det är dyrt, men jag kan lägga pengar på sånt, det är inget problem. Urban Decay, All Nighter, Pollution Protection, this is it. Vill man ha ett setting spray som får sminket att hålla länge, så är det All Nighter som gäller. Jag har inte testat någonting annat som funkar lika bra som All Nighter. All Nighter. Och den är definitivt någonting jag har köpt om. Nu är prislapparna kvar. Ja, jag köpte dem på rea. Det här är då torrschampon från Colab. Jag är inte jätte kräsen när det kommer till mina torrschampon, men de här var tar med fan inte bra. Men om man vill, så jag kan definitivt köpa om dem om det är så att de är i den prisklassen. Ska jag ta med den här? Vi tar här skitsnabbt. En shower gel från The Body Shop. Haft den sen jag fyllde 20, det vill säga 4 år. Nu tog den slut. Woho! Jag har även tagit slut på en Paula's Choice Antioxidant Pore Purifier. Det är ett serum som är till för alla hudtyper egentligen. Men den innehåller salicylsyra som är generellt sett bättre för en fet hudtyp. Gillar. Jag fick den från jobbet. Jag gillar den, men jag vet inte om jag kommer köpa om den. Vi har en Cover FX Natural Finish Oil Free Foundation. Också något jag fick från jobbet i en helt fel färg. Den här är färgen P60. Alldeles för mörk för mig. Men om jag använder en annan lite mer gulare ton och en ljusare färg, så blanda i den i den här. Och den här finishen. Har du en fet hudtyp? Det här är en jättefin finish. Älskar. En annan foundation jag tagit slut på. Var den här två jag mixade? Det kan det faktiskt ha varit. Det är Smashbox, vad heter du nu? Smashbox Studio Skin Full Coverage 24 Coverage. Ja, 24 Hour Foundation stod det. Och den här gillar jag. Den oxiderar utav helvete. Just letting you know om ni är intresserade av att köpa den. Den är matt. Och den är så koncentrerad, du behöver jätte lite för att den ska ge färg. Så den är dryg som... Vi har ett Power Serum from Hydropeptide. Ett märke som inte är jättevälkänt, finns på Skin City. Också där jag har fått den ifrån. Och det här är en anti-wrinkle serum. Inte för att jag behöver just den, men den har collagen boosting ingredienser. Vitamin C aktivering, älskar. Och ja. Den är dyr dock. Så kommer jag inte köpa om den på grund av priset, men på grund av att jag fick den, älskar. Den här är att rekommendera. Om det är en äldre skara där ute som är ute efter ett bra serum. Det är ett väldigt fint serum och det är drygt. Behöver ett och ett halvt pump skulle jag säga för hela ansiktet. När det kommer till mina solskyddsfaktorer, då ska allting ut. Det här är en kroppssolkräm från Clarins. Som jag köpte förra året och den tog slut inom ett år, vilket jag är såhär, yes, stolt över. Det är inte ofta man använder produkter inom det spannet som man har öppnat det. Ja, anyway. Tyckte om den jättemycket. SPF 30. Alltid minst SPF 30 har jag. Luktar, den luktar solskyddsfaktor, men en lite såhär mer vuxen, inte så söt kokosnöt, hawaiian, jävla topic. Sen har jag tagit slut på en Purify Enzyme Cleanser från Osmosis. Jag vet inte om den här är något att rekommendera egentligen. I guess it's good, men den gjorde, det var inget speciellt med den. Det var rengöring som jag tagit slut på. Ett till torrschampo som faktiskt funkar mycket bättre är en från Björn Axén i doften Melon Mist. Jag tänker inte stanna här så himla länge heller. Kommer antagligen att köpa om. Det här hörni, det här, ni som vet, ni som är i branschen, ni vet vad det här är.
Det här är Tatcha's Luminous, nej, det här är Tatcha Skincare's The Silk Canvas. Så överhypad, kommer inte att köpa om den. Men jag har tagit slut på den. Så cred till mig. Den tyckte jag gjorde att allting bara gled runt i ansiktet. Så ingenting blev bättre av att använda den. Jag har en till sån här färgbomb som jag har tagit slut på. I färgen Peach däremot. Den här har jag köpt om. Jag gillar ju sagt att ha den lite varmare. Tydligen den kallade också emellanåt. Jag har tagit slut på en Kiehl's Cactus Flower and Tibetanian Ginseng Hydrating Mist. Tycker om den. Den luktar myggmedel, vilket jag föredrar. Men jag är inte så förtjust i Kiehl's till att börja med. Men jag kan faktiskt tänka mig att köpa om den bara för doften. För att jag älskar doften av myggmedel. Love it. Den här hörni. Den här är en klass i sig. Det här är en body lotion, eller egentligen en body treatment. Så det här är som en kroppsmask. Med fina syror i, 5% AHA-syra och så finns det även papainenzym, alltså ett enzym från papaya som jobbar med att också exfoliera kroppen på ett mer kemiskt sätt. Och den har även purifying rengörande sjögräs. Och min kamera blev överhettad. Tusan, jag var nästan klar! Sådär. Testa en gång till, gjort lite kaffe. Vi har bara några saker kvar. Jag var på den här. Köp den. Den är inte särskilt dyr, den är från ett märke som heter Monsun. Och det är ett svenskt märke, vilket är jättetrevligt. Det tycker vi om. Och den säger här: Rise and shine, this overnight mask will make your skin bright and glowy. A multitasker that work wonders while you sleep. Så det här är liksom en kroppsmask i princip. Den är så fin. Däremot, har ni av någon anledning något litet skärsår eller någonting, om du har ett jobb där du liksom får mycket på händerna, där jag, typ det jag jobbar med. Eller om du har ett sår efter att du har rakat på benen, det kommer svida. Just letting you know, det kommer svida, för som sagt det är syra i den här. Jag har även tagit slut på 2 utav mina favoritconcealers. Eller jag använder dem som foundation, men det är concealers. Det är de här från Makeup Revolution som är ett billigt märke som har... Alltså de här är så fantastiska. De heter Conceal and Define. De finns i olika storlekar för att jag tror att de har märkt att vissa använder dem som faktiskt foundations. Och ja, superfina faktiskt. Den billigaste foundationen jag har, eller har haft hemma, garanterat. Jag har den där i en mörkare färg också som jag använder. Nu har inte jag cream contourat på hur länge som helst, men man kan använda sig av en mörkare färg där. Tydligen har jag ytterligare ett torrschampo från Batiste. Det är typ mest antagligen köpta i Sverige nu för tiden. Och det är i doften Bear. Jag gillar Batiste. De är mycket bättre än Collabs, de två som jag visade förut. Mycket bättre och också prisvärd. Kommer köpa om, garanterat. Och den sista produkten, ding, är en Heat Protector från GHD. Jag har ju köpt den här, precis som resten av Sverige, på grund av att Bianca Ingrosso nämnde den och sa att det är den absolut bästa. Jag kan inte riktigt ta med, men den är bra. Den är superfin, men jag tycker att när jag drar sen min plattång, eller locktång, eller genom håret, när jag drar min plattång framförallt, så fastnar håret. Och det, jag vet inte exakt vad det beror på, men jag har hört att det har att göra med att ens värmeskydd är en faktor i det hela. Eller någon annan produkt som du har i håret gör att du kan inte dra en slinga jättesmooth utan att det blir någon typ av friktion på det. Och det tycker jag att den här bidrar till, friktion. Och därför har den inte blivit ersatt och jag har faktiskt hittat en heat protector som inte gör det.
Och det är en som heter, ja, är det Sebastian som märket heter, som är egentligen en shimmer spray. Så det är lite så här skimmeraktigt också, samtidigt som det är en heat protector. Och det gillar vi ju, det gillar vi ju. Multiprodukter, speciellt i hår, det tycker jag om. Så, det var faktiskt allt och nu kan jag ta och slänga den här kassen. Eller, nej, återanvända självklart, men jag behöver, produkterna kan jag slänga nu. De har stått här alldeles för länge, som ni märkte, det var en del produkter. Så, jag hoppas att ni tyckte om denna lilla mini-review. Och tyckte ni om den? Likea. Ni får gärna skriva en kommentar, det är trevligt. Gå in på min Instagram om ni har några frågor angående hudvård, eftersom det är min specialitet. Den kommer här någonstans. Och ta och subscriba om du tyckte om mig och vill se fler av mina videos. För gör du det så ses vi i min nästa video. Puss i puss!